Och nu är det toppförare igen som vi hämtar in. Startlistan ser ut enligt följande för hemmalaget Saifutinov och Kolodziej. Och för gästerna då Darcy Ward och Mikael Jeppsen Jensen. Med ledning 7-5 för hemmalaget Vetlanda. Nu kommer en av de stora favoriterna här i Vetlanda ut. Emil Saifedinov på bana 1. Ja, det här är ju riktigt öppet hit. Det är ju ett kanonhit enligt mig. Och det är ju de flesta idag faktiskt. Som jag var inne på så är det ju 5 av topp 9 i Sverige på plats ikväll. Så att det kommer att bli intressant. Darcy Ward kommer här i vit huva. Ligger tvåa i snittligan så här långt i Sverige och efter sin första fulla säsong. Nu har han levat skadad en del sedan hon sjunde tävling i år då, men att har ju levererat kanonbra för lackarna så här långt. Janos Kolodziej som kör i blå huva var ju med senast för första gången den här säsongen, 9+1 då, och har klagat lite på att han inte har fått till starten än. Nej, men det var vi inne på i tisdags också när vi sände dem, att det var ju, men han kämpade ju och åkte ju banan riktigt bra på flygande varv, men i Västervik som på alla banor är det viktigt att komma iväg från starten, men 10 pinnar fick han ihop eller någonting sånt, så det får han vara nöjd. Vi får se om han kan pricka starten nu när vi gör klart för heat nummer 3 där Emil Saifedinov ändå får gälla som favorit. Ja, det är Emil från ettan. Janus är med på trean också, kanonstart på blå huva Janus på lång. Vilken start för hemmalaget Vetlanda här som har 5-1 läge nu när Kolodziej leder för Saifedinov. Kolodziej är görsnabb när han får lite spelrum så här och kan åka sin egen linje, så att den lär ingen att rå på. Kolodziej leder klart för Emil Saifedinov och så försöker man haka på Darcy Ward, men det är ju jättelångt fram till, till Vetlanda-förarna. Darcy bryter och vänder till lite för mycket på cykeln och får ta om svängen ett par tre gånger, så det ut som speciellt i första svängen här, så att inte något riktigt flyt. Och det är Kolodziej och Saifedinov som kan elegant åka lite här i eget tempo. De andra förarna är ju totalt avhängda. Ja, du ser vilka spår han åker. Han lägger ut sig direkt nu i vallen där ute när materialet har flyttat ut. Så, han... Vi kommer att se mycket av Kolodziej ikväll, tror du? Ja, precis. Kolodziej vinner för Saifedinov och tredje platsen och poäng i alla fall för Darcy Ward. Vi har 5-1 och det är 12-6 och nu måste dackarna vara med här. Här har vi startmomentet igen och Kolodziej har en kanon från bana 3 där det blå huvud och likaså Emil från ettan. Och här försöker Darcy att gå innanför Saifedinov, men där var det stängt och sen är ju hitet över i stort sett. Det bara drygas ut. 65,1, där har ni tiden för det här heatet som alltså vinns av Janos Kolodziej. Ja, Mats, känslan är att du också vill kommentera Kolodziejs åkning, eller? Ja, man skulle nästan vilja ha en närbildsrepris på 4 varv när han åker motorcykel, speciellt i den svängen där vi står här, Peter, när man ser när han går in i svängen här. Han sladdar inte in i svängen, han kör motorcykeln rakt in, han använder inte vänsterfoten, när han vrider upp styret med en gång. Det går precis som på järnvägsräls. Det är instruktionsbok nummer 1. Och du, räknar man in Saifedinov i det här också, så var det ju klassskillnad i det här.